It's been 10 years since the first iPhone went on sale, and now it's the norm to have the internet, social media, and countless apps in the palm of your hand. We know that engagement with social media and our cell phones releases a chemical called dopamine. You are constantly engaged. Click on that Twitter cue or your email. 50% of teens report that they feel addicted to their cell phones. A new study in the Journal of Child Development shows nighttime usage of cell phones can increase anxiety and depression in teenagers. Dopamine is the exact same chemical that makes us feel good when we smoke, when we drink, and when we gamble. In other words, it's highly, highly addictive. We live in a tech-driven world, but is technology driving us to damage our bodies, even our minds? The growing concern about how all that screen time can change a child's brain. Hej allihopa och välkomna till det nya en veckas konceptet. Saken är så här att vi alla använder ju mobiler jävligt mycket. Tja. Alla sitter klistrade på sin iPhone hela tiden och det är flera stycken YouTube-kanaler som har gjort ett experiment där man testar att inte använda sin telefon och sociala medier under en tid. Jag vet att BuzzFeed gjorde ungefär 24 timmar. Yes Theory har gjort det i en månad. Men vi på RMM här har ett ganska välkänt koncept där vi testar en grej en vecka. Så tänkte jag, varför inte göra det en vecka? Så att jag har varit iväg och sprungit och köpt såna här. Det här är en liten knapptelefon. Och för er som är unga, ni kanske inte har koll på vad det är för något. Men ja, så här såg en telefon ut förr i tiden. Så att en sån här kommer vi använda i en veckas tid. Och på den här, allt man kan göra i princip, det är spela Snake, smsa och ringa. That's it. Jonas? Hallå? Det är dags. Nej. What the fuck är den här lilla rackaren? Nej, hörru, vänta. Det är dags. Vi ska använda de här en vecka nu. Varför? För att vi inte ska använda iPhone. Nej. Jo. I en vecka? Den här, vad kan man ens göra på den här? Wow. Man kan smsa och ringa och spela Snake, tror jag. Sluta. Innan det här experimentet börjar så ska vi göra en grej. Ja. Så ställ er här. Ni ska ta upp era telefoner. Ja. Och visa hur mycket skärmtid ni har. Okej. Okay. Men det är ju pinsamt. Det är pinsamt. Men jag är verkligen... Det är public humiliation. Okej, jag ligger på 2 timmar och 45 minuter. Ligger jag på. 2 timmar, jag vet inte om man ser det här. Ja, 2 timmar och 4 minuter. 2 timmar och 4 minuter per dag. Yes! Jag har 2 timmar och 47 minuter. Okej, då har jag mest! Ja, kulan är den som har sett detoxa mest. Men det är väl bra guys, att det är jag som tar tag i den här challengen. Ja, exakt. Jag har 5 timmar på Instagram. 5 timmar på Instagram. Mm. Det är jävligt mycket. 1 timme och 30 minuter på YouTube som är 2. Sen 1 timme Snapchat. Jag har 1 timme på Instagram. Och 30 minuter på internet. Och men är det idag eller totalt? Senaste 7 va? Nej, Jonas är bara inne idag. Jaha, nej men då... Nej, klicka! Jag har 3 timmar och 48 minuter. Ja, jag tänkte väl. Jonas är en riktig mobilare. Jonas är en surfare alltså. Idag har jag varit inne 51 minuter. Jonas ligger redan på 2,5 timmar. Ska jag kolla vad jag ens ligger på idag? Jag ligger inte på... Idag? Jag ligger bara på 21 minuter idag. Ja, det är avslutat. Okej, okay, jag var faktiskt inte hemma. Utan jag sov hos, vad heter det... Ursäkta. Ja, det här nu behöver Jonas behöver detoxa alltså. Men ni ser och det finns faktiskt folk vissa in i så här 7 timmar i veckan alltså genomsnitt, vilket är helt jävla stört. Har haft såna veckor tror jag. Men reglerna är lätta liksom. Vi har de här telefonerna. Ja, de här knark telefonerna. Ja. Becknarlurarna. Det känns ju inte så här överdrivet svårt, men jag tror att man kommer hitta alltså hinder på vägen om man säger som man inte var förberedd på liksom. Ding, ding, ding. Så där, då har vi mobilerna och nu börjar våran stora resa i en vecka. Det är fint. Något jag insåg också är att den här mobilen har ingen musik överhuvudtaget förutom radio. Så man kan liksom på radio från den här luren. Annars är det väldigt, väldigt begränsat så att säga. Jag känner mig redan ganska tom. Redan nu på väg hem från kontoret, från jobbet, så insåg jag att jag har ju för fan ingen busskort. Och det brukar alltid lösas med när man har sin telefon, kan man ju skicka så här via SL liksom. Men det kommer jag inte kunna göra nu. Eller hur kan man göra det via en knapptelefon? Nej, inte längre tror jag. Allt är digitalt. Ja. Fan, då får jag planka. Ja, kul, det är första bussresan. Du brukar ju sitta här med mobilen i högsta hugget. Ja. Och även musik. Ja. Det är ju sjukt. Det tycker jag nästan jobbar alltså.
inte kunna lyssna på musik. Ja. Det är det bästa med att åka buss och bara sona ut och lyssna på musik. Ja, verkligen. Ja, det kommer ju vara så här en vecka nu liksom. Ja, bara sitta och stilla. Man sitter så här bara ta del av det här liksom. Ja, det är helt annorlunda det här att åka buss här. Man känner sig... Nu hade jag gärna bara scrollat lite i luren liksom. Bara för att få tiden att gå förbi. Men nu får jag ta del av det som händer runt omkring mig istället. Nu har jag fått uppleva hur det är att bara kolla folk rakt in i ögonen. Och sådär, när man sitter på bussen och möta folk på ett sätt. Och det är en speciell känsla, alltså verkligen. En bussresa av alla de jag kommer ta den här veckan. Så vi får se hur jag håller mig genom den här veckan, helt enkelt. Då sitter jag här vid bikten. Och en grej jag kom på som är jävligt sjuk, det är att förut, inte hela tiden men ibland, när jag skulle ringa någon, så samtidigt som jag var på att ringa, så drog jag igång högtalaren och swipade upp och alltså drog till Instagram. Så jag kunde sitta och kolla Instagram samtidigt som det ringde. Så att min attention span blev så dålig att jag inte längre orkade lyssna på tonerna när jag skulle ringa någon. Utan att vara tvungen att sitta och pilla med mobilen samtidigt. Det är rätt sjukt. Jag är så beroende av Instagram så att när jag precis har kollat igenom hela min feed och vet att det finns ingenting mer och stoppar ner telefonen i fickan, då tar jag liksom upp den en sekund senare. Eller inte alltid, men det händer ofta att jag tar upp den en sekund senare och bara går in och inser bara fan, jag har precis scrollat igenom allting. Men då sitter jag ändå och refreshar lite och hoppas på att något nytt juicy ska komma. Så ja. Vad är din bikt? Om jag kollar på någonting och behöver göra någonting i huset, kanske gå på toa eller vad det nu kan vara, då tar jag bara fram min lur, sätter på samma program där, och när jag är redo att gå, det är när jag har programmet på telefonen, så går jag så här klistrad liksom. Och det är lite sjukt om man tänker på det liksom. Just av att man alltid känner att man måste ha någonting framför sig, även fast man bara ska göra något som kanske tar liksom 30 sekunder. Gud förlåter dig för dina synder. Så där. Vad heter det? Första bussresan avklarad. Jag kan säga det att det var fan mycket värre på morgonen än på dagen. Eller när jag ska hem sen. Fy fan. Det var riktigt tråkigt, och speciellt när man är så där trött och seg så, och bara så ser ut då. Det känns jävla hemskt på något sätt. Jag ska säga, alltså, det är inte bara det att vi inte får använda sociala medier. Det är inte bara det som är jobbigt, utan de här jävla knappar. Kartor och sånt. Inga kartor, du har inte karta, du har inte SL. Du kan inte liksom, du kan inte, det är, ja, när man ska någonstans och när man ska någonstans och inte ha karta. Hur fan gjorde man det förr i tiden? Ja, det är helt sjukt. Alltså, det är verkligen helt sjukt. Det är så vanligt att bara ta upp kartor och sen bara pinpointa exakt vad man ska. Nu är det helt jävla omöjligt. Ja, verkligen. Så att det är massa, alltså, det är inte bara det att vi inte får använda sociala medier. Det är de här knapptelefonerna som är helt, det är frustrerande som fan. Ja, de är riktigt frustrerande. Det känns ju också, om man inte har mobil så känns det som att man, det känns som att man har missat massa grejer. Det känns som att jag har missat, men jag vet inte, alltså någon inbjudan till någon schysst sommarfest eller grillafton någonstans. Men vi får se helt enkelt vad jag går miste om. Jag tror nog egentligen inte att det är så mycket, det är bara att det känns som att jag går miste om saker. Jag sitter och käkar med mamsen och... Jag ska förklara hela premissen kring den här telefonen. Det är ingen smartphone eller iPhone eller något sånt här. Den här lilla luren. Vad tycker du om det? Tycker jag är fantastiskt bra. Ja. Jag vill också ha. Så det jag tänkte göra nu. Nu får du dra upp din telefon och så ska vi visa hur mycket skärmtid du har. Okej. Okay. Det här är intressant då. Det här är morsans skärmtid. Idag så har du 3 timmar. Ja. Har du suttit framför och kollat på den här luren. De senaste 7... Vad har ni asmycket? Morsan är mobilnörd, jag vet inte om man ser det. Det här är 5 timmar och 7 minuter average på en vecka. Men jag jobbar ju med telefonen. Jag gör allting på min telefon. Du gör allting på din mobil? Ja, men okej. Alltså, man kan ju köpa det argumentet. Ja, jag gör allt. Man gör mycket på telefonen. Alla filmer, jobbar, svarar på mail. Det är mitt arbetsverktyg. Men tänk då att varje dag så bränner du ungefär 5 timmar framför din mobil. Det är sjukt. Är inte det helt sjukt? Jo, det är det. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag vet att när jag växte upp, då hade vi såna här till att börja med. Och sen så blev det iPhone och sådana, alla bara... Alltså smartphones. Men liksom så här, för 5 år sedan, då hade ju inte alla smartphones. Nej. Vad gjorde man då? Då satt man bara så här då, eller? Nej, man satt och pratade med den. Ja, men när man inte gjorde någonting. Alltså när man skulle vänta på bussen. Ja, då satt man och tänkte.
Då satt man och tänkte. Funderade, tänkte, var, reflektera. Nu har vi inte tid att göra det. Nej, nu är det bara så här. Så nu fylls vår hjärna hela tiden med information. Det mår inte bra av det. Ja, nej, intressant. Vi får se hur utvecklingen fortsätter. Sådär ja, nu har jag precis klivit av bussen här och det var faktiskt en ganska intensiv resa där med min nya telefon. Jag snackade med Jonsson och Kulan och Pontus om imorgon. Och sen så satt jag och spelade lite Snake också, så att det var faktiskt ganska nära att jag missade att hoppa av för att jag hade kommit ganska långt på Snake. Det är ju gamla så här T9 när man skriver. Det ligger några bokstäver på varje knapp. Man måste klicka sig fram för alla bokstäver. Grejen är att folk som växer upp nu, de får ju aldrig leva med det här. Men när jag var liten, då levde vi så här. Att vi satt ändå, man fick ändå kämpa för att få ut ett sms. Och hade man så här långa kärleksbrev och sånt som man skrev till någon i klassen, då jävlar. Då kunde man sitta så, ja, en halv dag kanske med att få iväg det här kärleksbrevet. Så att, jag måste säga att jag gillar det. Jag gillar det. Så här låter mitt alarm nu till den. Det är inget jag tycker om, men det är så jag måste leva. Så att jag har varit utan Facebook, Instagram, Messenger, Snapchat, allt det där. Jag måste säga att det är inte så jävla jobbigt. Det har inte känts av riktigt. För jag har så jävla mycket nu på RMM, så att det känns bara som att man stressar runt. Och då har jag ändå inte tänkt på skiten. Däremot något med den här som man inte... Alltså det är så jävla mycket grejer som är helt efterblivet med den här. För det första... Jag tänkte ta en voj i morse, för vi tänkte dra, vi ska spela in i ett ställe i Gamla stan. Och så gick jag fram och så skulle jag blippa, så kom jag på, fan den här har ingen voj, det är ingen app liksom. Ja, då är hela experimentet klart. Ja. Vi har gått 7 dagar och vi har nu de här tillbaka. Ja, och jag vill också poängtera, alltså, om ni undrar varför det inte finns något material från mig liksom, förutom det som jag filmat tillsammans. Så det är för att min kamera som jag hade och filmade med blev stulen. Mm. Du har ju upplevt det. Ja, jag har ju upplevt samma grej, så att jag är med här och utvärderar. Exakt, om vi börjar så här, vad tycker ni? Var det jobbigare än vad ni trodde? Nej, det skulle jag inte säga. Jag skulle säga att vissa grejer var jävligt jobbiga som jag inte ens tänkte på. Jag trodde att det skulle vara mycket jobbigare att vara utan sociala medier. Exakt, för att det jag tänkte, det var, alltså, allt jag tänkte med den här challengen var bara att vara sociala medier. Ja. Det var inte överhuvudtaget jobbigt skulle jag säga. Nej. Det som var jobbigt var att man inte kunde kolla kartor, SL, liksom så här, bank-ID finns inte, alla de här grejerna som googla saker. Googla saker, alla de grejerna som man bara tar för givet. Ja, precis. De var helt scratchade. Ja. Det var ju skönt att slippa sociala medier. Ja, garanterat. Det tycker jag. Till att scrolla såhär 9gag och bara massa, alltså bara memes som man kollar på liksom. Ja, precis. Så att det är egentligen, det kan man skita i skulle jag säga. Nu efter det här då, så kan jag säga att jag kommer fortfarande använda Instagram, men jag kommer inte i närheten att använda det lika mycket. För jag känner att efter nu jag bara kollar lite så här, och så inser jag bara, det är bara skit. Ja. Alltså det är mig ingenting egentligen. Då kan man liksom bara lägga ner mobilen och tänka istället. Men det är läskigt alltså, på riktigt. Jag tycker det är lite obehagligt. Innan vi gjorde den här videon så har vi läst på massa statistik och grejer, vet, så här, och man har ju blivit, alltså bara... lär så mycket om ämnet. Och det är ju obehagligt alltså vad telefonen gör. Med en alltså. Det är så här depression, det blir högre depressionsnivåer. Folk får problem med nacken, du vet, så här, det är massor av konsekvenser av att man bara sitter med en jävla lur. Och sen om man, du vet, när man själv inte sitter och kollar ut på bussen till exempel. Det var ju något man fick lära sig. Så här bara. Alltså det kanske var 2 personer av 100 och då var man en av de 2 som inte satt med sin mobil liksom. Men jag tror att det är bra liksom att testa och vara clean i en vecka. Om ni själva känner att ni är liksom, att ni inte har något tålamod och att ni bara känner er stressad, drar upp telefonen hela tiden och liksom kanske inte för att jag känner så här att man tycker att det är jobbigt att man vill inte missa någonting, så vet du, fear of missing out liksom. Vi gör en utmaning här och nu. Efter ni har sett den här videon, om ni känner er själva som det som Jonsson snackade om precis, fan, skippa luren i en vecka. Ja. Och sen kommentera nedanför vad ni känner. Ja. Om ni har valt att göra det, glöm då inte att
ni får använda den på onsdagar och söndagar, för det är då vi släpper den. Ja, exakt. Så vad heter det? Då är det undantag. Ja. Det var en spännande utmaning. Ja. Det mest givande skulle jag säga, faktiskt. Mm. Ja, alltså vårat så här veckoexperiment. Så att kommentera om ni vill testa något annat. Ja. Och glöm inte att testa själva en vecka. Vi vill jättegärna läsa. Så ses vi i nästa avsnitt. Puss på er. Puss.